Den stora hannen har fullt så med att jaga undan en annan liten hanne som irriterar honom. Vi ser här. Den fisken vi ser i mitt i bilden här, den minsta hannen, den är nog inte mer än cirka 12 cm. Den är en där som är lite större, den är 15-16 någonting. Den är på väg upp nu. Den blir han bortjagad av den andra hannen i det lekande paret här. De håller koll på varandra, verkligen. Jag ser hannen stå bakom honan, den största fisken här. Nu kom en tredje. Då fick den andra som var lite den minsta, den fick flyttas åt sidan. Nu fick han ge sig iväg.